Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen för att det är det helt enkelt. Ja, så blir det en liten mukbang på mat jag gjorde helt enkelt. Jag dricker vatten och även lite mjölk helt enkelt. Och sen har jag såsen god till denna, men misstänker att den är. Det var gott. Kanske potatisen skulle kanske. Det var någon som var lite så säg i nej, men det gör ingenting. Lite en bränn eller en stekt paprika. Mm. Okej, det var god. Den här såsen är jättegod, den här typ någon kött chili. Mm. Ja. Klockan är snart 11. Men tid är lunch för mig. Jag tog en del frukost när helgen. Jag tänker, jag går på lunchen direkt helt enkelt. Börja dagen med lite lunch. Det är inte illa. Hur mår ni? Jag glömde fråga förresten hur ni mår. Det brukar jag alltid börja med. Jag var så inne i maten så jag glömde bort det. Hur ser en dag ut idag då? Min sömn ser jätte, alltså, så ut. Det är bara chill eller det helt enkelt. Jag ska köra lite livestream idag, tänkte jag, på YouTube. Med min kompis är med. Kanske den andra kan också med. Jättehungrig. Det här blir ingen lång video. Tack så mycket, men ni får i alla fall säga en liten mukbang helt enkelt. Många vill ha en room tour också. Och det ska ni också få. Det ska man kan lägga ut det nästa vecka. Nu när jag har lite ledighet också, tänkte jag. Så att ja. Just alla andra. Och mjölk är gott. Jag kan inte leva utan mjölk, man brukar säga. Jag rekommenderar det. Att steka paprika, det blir så gott. Det blir en annan smak faktiskt. Än vad det är jag äter då som. Framförallt när jag ska göra mat. Gott. Jag vill tacka till alla som prenumererar på min YouTube-kanal. Uppskattar mig väldigt mycket. Och ni som inte gör det sagt, ni får jättegärna prenumerera på min kanal. Uppskattar faktiskt jättemycket. Jag säger inte att ni inte måste, men alltså ju fler som prenumererar, desto roligare blir det helt enkelt. Vad stod det knäcken till dig igen? Köp ju nya små.
Ja, så är livet. Sista tuggan. Vi kan lite mycket sopp på mig. Kommer du börja nu? Hon är mycket bra med hon. Hon är inte så jo. Det är de två. Hon är jättrevlig faktiskt, det är hon. Hon är någon boende på området här. Faktiskt. Ah, ja. Det är kul när man kör kändisar ute. Jaja, men en liten mukbang helt enkelt, vi kan säga. Jag hoppas att hela min lilla mukbang jag gjorde på kanalen. Det här blev en del 3. Och för fler sådana visar får ni jättegärna lämna en likes. Så ska jag försöka göra sådana visar helt enkelt, när jag kan. Och när jag helt enkelt är hemma själv helt enkelt, pass på då. Men det här var allt för min video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Så ses vi i nästa video. Ciao.